Pianomelodin på Hungry Heart. Vi ska börja på tonen E här, alldeles till höger om de två svarta tangenterna. Där har vi tonen E. Den spelar vi en gång och sen sju gånger på tonen Fis som ligger här. Det är alltså nästa svarta här. Och sen samma sak en gång till. En gång på tonen E och sju gånger på tonen Fis. Nu ska vi börja på tonen Fis en gång och spela sju gånger på tonen G som ligger här. Och så samma sak igen. Hela melodinslingan låter...